annat. Jag ska försöka få att det inte är spegelvänt. Så nu ska jag vända på kameran. Och sen ska jag vända på den. Och sen ska jag vända på den. Och nu ser... Oj, nu har jag ljudet på datorn. Nu ser inte jag riktigt... Alltså jag ser inte mig själv i kameran. Utan jag har vänt på kameran för att få den åt rätt håll. Jag har suttit i flera timmar och försökt ändra min kamera. Ni som vet och har följt mig på mina live vet vad jag pratar om. Välkomna, jag får titta på mig på datorn istället. Jag har mig, här har jag mig. Ni ser. Och så får jag läsa alla kommentarer där istället. Så att det blir rätt. Och så hoppas jag att inte ljudet hackar och blir konstigt. Jag har stängt av wifi. Jag har försökt göra allt så att det inte ska strula. Välkomna på språkfika. Jag har tänkt på er den här veckan väldigt mycket. Jag fick faktiskt en present. Ibland när man får paket på posten så känner jag så här att som jag inte själv har beställt så kan man bli lite misstänksam. Men jag fick faktiskt ett paket på posten ifrån Italien. Med lite italienska godsaker. En liten present till Zacharias. Det är helt galet. Så jag har ätit italienska godsaker. Det kanske är... Tack så hemskt mycket för det. Jag ska mejla dig. Nu ska vi se vilka som har kommit in. Barbara och Fatima och Stefan och Akko och Emily och Lattavan och Estella och Meral och Emily och Nadesta kommer in idag. Torisian och Gisela och Samantha och Ravnar. Ravnar, jag har planerat det här språkfikat med tanke på just dig. Jag förstod att du skulle skriva så där i kommentarerna. Ravnar har skrivit: God dag och tack till alla som röstade på Kai. Vi är så stolta här i Finland. Det här är underbart. Vi blev helt galna när Kai vann. Och välkommen Natalia och Mercy och Buran. Välkomna. Ja. Igår så var det finalen på Melodifestivalen i Sverige. Och spänningen var olidlig. Därför att Måns Zelmerlöw och Kai består av en grupp som består av 3 finska killar. Var i finalen och förhandstippade. Och många trodde att Måns skulle vinna. Och många trodde att Kai skulle vinna. Och Kai vann med 8 poäng tror jag det blev till slut. Om ni inte har tittat på det svenska bidraget till Eurovision, alltså Melodifestivalen, gör gärna det. Den heter Bara bada bastu utav Kai. Ja, jag läser lite här. Jag har datorn här. Välkommen Buran, välkommen Natalia, Mercy, Kristin, Essam. Hej Marina och Gabi. Det är soligt i Tyskland. Det är samma här i Hanau. Ja, jag vet inte ens vad jag ska säga att det är för väder här. Om ni tittar så... Ja, det är ganska så snöigt. Och man kanske kan se att det blåser i björkarna. Så vi har vinter. Och vi kommer ha vinter ganska länge till.
Jag tittar, jag ska hålla upp datorn när jag läser så ser jag inte så otrevlig ut. Ja, många skriver om Kaj idag. Oj, Stefan undrar om det är någon av oss som kommer till Basel för att se Eurovision i maj. I så fall visar jag er gärna runt. Wow, vilket erbjudande. Helt galet. Jag har aldrig varit där. Jag vet dock inte om jag kan åka eftersom jag är lärare så får jag nästan aldrig ledigt ifrån skolan. Alltså vi har ju lov. Och då är vi lediga för det är så fruktansvärt svårt att få vikarier. Ja, jag tänkte prata lite om Melodifestivalen idag. Jag har en fusklapp som vanligt. Ja, vad är Melodifestivalen? I Sverige så säger vi oftast Mello istället för Melodifestivalen. Ja, 1958 så startade Melodifestivalen. Och den har körts varje år sedan 1958. Förutom 3 år. 1964, då föddes jag. Då var det ingen Melodifestival. För då hade artisterna strejk i Sverige. Det blev ingen Melodifestival 1964. 1970 var det inte heller någon Melodifestival i Sverige. Då blev det bojkott. Man bojkottade. Det är väl ett roligt ord. Man bojkottade Melodifestivalen därför att 1969 så tror jag att det var 4 vinnare. Och det tyckte inte Sverige om. Man ska bara ha en vinnare. Så man bojkottade, man vägrade vara med i Melodifestivalen 1970. Och 1976 var inte heller Sverige med. Men det var av ekonomiska skäl. Svensk TV hade inte råd att betala anmälningsavgiften och göra allt det här. Så 1964, 1970 och 1976 var inte Sverige med i Melodifestivalen. Sedan 1958 så har över 1000 bidrag tävlat. Jag tror att det är uppe i kanske 1100 bidrag som har tävlat i Melodifestivalen. Många artister får sitt genombrott. Alltså genombrott, det är då de blir berömda och kända genom Melodifestivalen. Och 1974 så var det en svensk grupp som... Ja, jag ska läsa. En svensk grupp som fick stort genomslag och det var ABBA som vann med Waterloo. Ja, bojkott. Man bojkottade därför att man gillade inte att året innan man vägrade vara med. Man bojkottar. Alltså det är ett jätteroligt ord. Och de gillar inte reglerna så därför ville de inte vara med. Och ekonomiska problem, det kostar ganska mycket att vara med i Melodifestivalen. Så 1976 kunde tydligen inte Sverige vara med bara för att de hade inte pengar. Okej, jag har redan berättat att 1974 så vann ABBA med Waterloo. Och sen blev ju ABBA superkända efter Melodifestivalen. Jag var 10 år då. Så jag kommer faktiskt ihåg när ABBA vann. Och jag älskade ABBA. Jag älskar fortfarande ABBA. Men ABBA blev en stor del av mitt liv från jag var 10 år.
Sen fick man vänta i 10 år innan nästa bidrag vann från Sverige. Ja, Waterloo ligger i Belgien. Nu ska vi se, Ravnar skriver att många artister gör sitt genombrott också här i Finland. Ja, ABBA är härlig musik. Och Marina är född det året som Waterloo publicerades. Då vet jag hur gammal du är, Marina, för du är 10 år yngre än mig. Och Waterloo ligger i Belgien. Ja. 1984 så kom nästa vinst för Sverige. Och det var Diggiloo, Diggiley, alla hejar på mig när jag går i mina gyllene skor. Då hade de alltså guldskor på sig, bröderna Herreys. Och det var ganska roligt för att 1984 så bodde jag i Frankrike, i Paris. Och jag var ihop med en kille som hette Patrice. Och jag var hemma hos hans föräldrar. Och jag visste inte ens att det var Melodifestivalen då. Och helt plötsligt så knackar Patrice mamma på dörren. Marie, Sverige är på tv. Sverige har vunnit Melodifestivalen. Och eftersom de sjöng på svenska så förstod ingen vad de sjöng. Och sen hade de jättestora platåstövlar som var guldfärgade. Det var 1984. Sen 1991, då vann Sverige igen. Jag svarar snart. 1991, alla ni som bor i Sverige och vet lite granna om svenska artister. Så 1991 vann Carola. Hon sjöng Fångad av en stormvind. Och Carola är jättekänd och har gjort väldigt många låtar. Och är en stor personlighet i Sverige. 1999 vann Sverige alltihopa igen. Då vann Charlotte Nilsson hette hon då, men hon heter Charlotte Perrelli nu. Med 1000 och en natt. 2012 vann Sverige väldigt stort med Loreen. Hon sjöng den här Euphoria som blev en dunderhit. Alltså den blev superpopulär. 2015 så vann Måns Zelmerlöw. Han som kämpade mot Kai bara bastu igår. Med Heroes. Och den är också helt fantastisk. Och 2023 så vann Loreen igen med Tattoo. Vi får se. Vad tror ni? Kommer Sverige vinna 2025 med bara bastu med den finska gruppen Kai? Om ni inte har sett den så tycker jag att ni ska googla på bara bada bastu. Och titta på den. Jag tror Ravnar skulle uppskatta det. Nu ska vi se. Diggiloo, Diggiley. Ja. Och man kan ju inte ha privatlektioner med mig tyvärr. Det är jättemånga som frågar det. Men jag jobbar ju 80% som lärare. Och så skriver jag böcker för Liber. Och sen så har jag en familj att ta hand om. Och sen har jag jättemycket volontärarbete också. Så min vecka är så full så jag hinner inte ha privatlektioner. Det är tråkigt. Marina tycker att Sverige har ett abonnemang för att vinna musikfestivalen. Ja, vi har vunnit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gånger sedan 1958. Så det är inte jätteofta.
Vad står det mer? Det är så roligt och härligt att tänka på vilka låtar ni har haft de senaste åren, skriver Ravnar. Efter Loreen och Måns så har ni humorgruppen Kai från Finland. Helt otroligt. Och Tommy Johansson har en bra coverversion av Euphoria här på YouTube. När Ravnar skriver när Loreen vann så var ni inte alls lyckliga. Men Loreen, hon är faktiskt helt fantastisk tycker jag. Ja. Bara bada bastu med Kai. Och inte Måns Zelmerlöw. Måns Zelmerlöw hade en bra låt. Det var en typisk Melodifestivalen-låt. Och Kai är ingen typisk Melodifestivalen-låt alls. Jag har gjort så här faktiskt idag. Att jag har försökt kolla hur mycket språk man lär sig genom att sjunga. Genom att lyssna på musik. Och man lär sig språk genom att lyssna på musik. Man förbättrar uttalet och hörförståelsen. Man förstärker ordförrådet och meningar och fraser. Hjärnan tycker att det är roligt att lära sig ett språk med musik. Man förbättrar grammatiken. Och man kan träna var som helst eftersom man har ju dem i öronen. Och jag kan visa en bok som när jag lärde mig franska. Så hade jag alltså jag lärde mig, här har ni. Jag tror att ni känner igen honom. Och ser ni att nu är texten åt rätt håll. Jag köpte Jacques Brels alla låtar när jag skulle lära mig franska. Och så lärde jag mig väldigt många utav de här. Alltså det är så här många sånger. Jag kan inte lära mig alla. Men jag hade några favoriter. Och en favorit som jag har ifrån Jacques Brel, det är Ne me quitte pas, lämna mig inte. Den lärde jag mig utan till. Och sen har jag en som jag tycker är så otroligt vacker som heter Le plat pays qui est le mien. Och då sjunger han om det platta landet som är mitt. Och jag har lärt mig väldigt mycket ord på franska genom att lyssna på olika människor som sjunger. Jag älskade en annan kille som hette Renaud. Och han hade gjort en sång som verkligen tog mig, alltså kom in i hjärtat, som hette Mistral Gagnon. Och den lyssnade jag på säkert 100 gånger. Och jag sjöng med. Och jag lärde mig ganska mycket franska. Och då har jag gjort en liten lista. I beskrivningen till den här filmen så har jag lagt in ganska många. Alltså det är ju svårt att veta vilka man ska lyssna på när man är i ett nytt land. Men jag har då tagit upp ganska många som många svenskar känner igen. Så i beskrivningen till den här filmen så finns, jag kanske kan lägga in det i chatten också. Jag lägger in det i chatten och ser ifall det inte är för långt. Nej, det är för långt. Jag kan nog inte lägga in det. Ja, jag läser innantill istället. Det får vara i beskrivningen till filmen. Okej. Känner ni till Evert Taube? Evert Taube sjunger otroligt många vackra låtar. En utav mina favoriter är Så skimrande var aldrig havet. Flickan i Havanna. Sjösala vals. Det här står i beskrivningen.
Om ni vill lära er svenska så gå in och lyssna på Evert Taube. Han har en fantastisk röst. Jag älskar Cornelis Vreeswijk. Han har humoristiska texter, satiriska texter. Han har skrivit en låt som nästan alla svenskar känner igen som heter Brev från kolonien. Balladen om herr Fredrik Åkare och den söta fröken Lind. Jag har en så här tjock skivsamling med Cornelis Vreeswijk på vinyl som jag kan spela på min grammofon som jag har där nere. En annan mycket känd är Fred Åkerström. Han tolkar Bellman. Bellman levde på 1700-talet och skrev väldigt mycket musik och dikter. Och Fred Åkerström tolkar Bellman. Och sen så har han även gjort en väldigt vacker låt som heter Jag ger dig min morgon. Sofia Karlsson är en av mina favoriter. Hon tolkar Dan Andersson. Dan Andersson är en svensk poet. Och han blev inte så gammal. Men han har gett ut 2 diktsamlingar som Sofia Karlsson har tolkat. Och sen har hon även skrivit egna låtar. Och sen är hon så vacker. Så när man tittar på henne så är det helt galet att man kan vara så vacker som Sofia Karlsson. Och Dan Andersson, han levde inte så länge. Därför att när han skulle bo på hotell i Sundsvall, då hade de precis använt, är det cyanid man använder för att få bort vägglöss? Så man sprutar hela hotellrummet eller det rummet med en giftig gas. Och då dör alla löss. Men de hade inte vädrat tillräckligt mycket. Så Dan Andersson dog utav cyanid på ett hotell i Sundsvall. Det är galet. Nu ska vi se vad ni har skrivit. Bonjour, säger George. Kristin, välkommen. Magdalena, välkommen. Marina, vad roligt namn. Cornelis betyder kunglig på grekiska. Och igår hörde Gabi på svenska musikalen Så som i himmelen. Alltså den måste ni se. Så som i himmelen är en helt fantastisk film som handlar om en kör. Och jag bara grät. Alltså i slutet då kunde jag inte andas för jag grät så mycket. Och Stockholm i mitt hjärta med Lasse Berghagen. Jag känner inte till filmen Les Enfants de Monsieur Mathieu. Den ska jag titta på. Björn Afzelius har jag glömt. Han har väldigt mycket bra texter. Nej, jag känner inte till Les Enfants de Monsieur Mathieu. Jag ska titta på den. Det ska jag göra. Ja, vad har vi mer? Sofia Karlsson. Henne kan jag lyssna på om och om igen. Sen har vi en lite modernare som sjunger Han har så mycket ord. Alltså, Lars Winnerbäck är helt fantastisk. Alltså, förstår ni Lars Winnerbäck, då är ni bra på svenska. Han har så mycket ord i sina texter så jag kan inte ens förstå hur han kan lära sig sina egna texter. Lars Winnerbäck, han har skrivit en låt som jag bara ryser när jag lyssnar på som heter Jag är ingen soldat.
Ja, han har gjort väldigt mycket bra musik. Roligt att titta på honom. Sen har vi Håkan Hellström. Håkan Hellström tycker många inte kan, vissa säger att han inte kan sjunga. Men han är en av Sveriges mest älskade artister. Jag tycker han sjunger fantastiskt. Han har mycket glädje. Och han fyller konsert efter konsert efter konsert. Känn ingen sorg för mig i Göteborg har han gjort. Vi har Melissa Horn. Hon gör mjuka, visinspirerade låtar med starka texter. Hon har gjort en som är känd som heter Jag saknar dig mindre och mindre. Bröderna Norén kan man söka på. Bröderna Norén, hela svenska folket bara älskar bröderna Norén. De gjorde en tv-serie där de gjorde en musikalisk resa genom Sverige. Där de plockade upp väldigt många svenska artister som inte var kända, som fanns ute i den svenska bygden. Jag ser och så kan ni komma in på SVT och titta på Bröderna Noréns fantastiska resa genom Sverige, tror jag den heter. Så gör det. Viktor. Nu ska vi se vilka som har skrivit. Välkommen Hafsarana och Katarina. Viktor, du skriver att ljudet klipper ingenting längre. Det jag har gjort är att jag har tagit bort wifi, så jag gör inte live med wifi. Och sen så har jag sänkt kvaliteten på filmen så att det är 1080 istället för HD-kvalitet. Så jag tror att jag hade för hög kvalitet gjorde att ljudet klipper. Ja, alltså svenska är ett helt fantastiskt språk för musik. Och ju mer jag kan, desto mer svenska låtar skriver jag. Marina kanske kan lämna in ett bidrag till nästa Melodifestivalen. Det vore roligt. Filmen Så som i himlen, härlig film och musik, skriver Barbara. Och Marina känner till låten Jag saknar dig mindre och mindre. Och Viktor säger att det borde vara tvärtom. Att ljudet borde bli bättre ju bättre kvalitet man har. Men jag tror det tar för mycket kapacitet. Jag har experimenterat väldigt mycket. Nu ska vi se. Vi har en tjej som har blivit Lale med hela svenska folket. Hon flydde från sitt land och kom till Sverige. Och hon var med i det här väldigt bra tv-programmet som heter Så mycket bättre. Och berättade om sin fantastiska historia. Så om man kan söka på YouTube eller på SVT, alltså svensk tv, efter Lale Så mycket bättre, så är det ett helt fantastiskt program. Sen har vi Åsa Ginder och Veronica Maggio. De har jag lagt in i beskrivningen till den här filmen. Så om ni vill lyssna på svensk musik, så gör som jag gjorde när jag lärde mig franska. Alltså, då 1984 fanns inga datorer alls. Utan jag fick ju köpa böcker med texter. Men ni kan ju bara skriva lyrics, tror jag man skriver. Och sen så skriver man artisten och låten, så får ni ju upp alla låttexter när ni googlar. Så att lära sig ett språk med hjälp av musik är fantastiskt. Därför att om ni har hjärnan här, så på vänstra delen av hjärnan, precis här, så lär man sig språk på ett logiskt sätt. Men den här kreativa delen,
Då lär man sig språk på ett kreativt sätt. Så om ni lyssnar på musik, om ni sjunger och försöker så här, numikittepa. Alltså jag sjunger numikittepa hur många gånger som helst. Och då får jag ju in satsmelodi, intonation, grammatik och man lär sig fraser. Så jättebra att lyssna på musik och sjunga med. Och det är roligt. Och den kreativa hjärnan får vara med hela tiden. Ja, allting om bara för att det var Melodifestivalen igår. Och Bara Bastu vann Melodifestivalen. Så grattis till alla som kommer från Finland som tittar på det här. Ja, nu ska vi se vad ni skriver. Ni gillar... Deborah lyssnar på P4 radio när hon kör bilen. Väldigt bra. Och Kajsa-Stina Åkerström är helt fantastisk. Och Lisa Nilsson och Bo Kasper är helt fantastiska. Och hur kunde jag veta att melodin var rätt? Vet inte vad du syftar på riktigt där, Viktor. Och Gabby säger att idag ser man på dig på riktigt, inte spegelvänd. Ja, och det beror på att jag har kameran åt fel håll, så jag ser inte mig själv på kameran. Jag satt en timme innan det här och försökte lösa problemet. Och jag frågade ChatGPT, men ingen kan hjälpa mig. Så jag får ha datorn så här, där jag läser allting. Och sen så får jag titta på en baksida av en telefon. Mikael Wiehe är helt fantastisk. Melissa Horn, Lars Winnerbäck. Jaha, när de sjöng 1984 på franska. Jag har köpt... när jag bodde i Frankrike så köpte jag väldigt mycket LP-skivor. Då lyssnar man på LP-skivor och kassetter. Och så lyssnar jag på radion. Och sjöng med. Så att, ja. Jag tror att man lär sig fruktansvärt bra genom att lyssna på alltså musik. Och man kan ju titta på Allsång på Skansen i Stockholm. Jaha, Victor trodde att jag bara hade texten. Nej, jag har jättemånga LP-skivor med Jacques Brel. Jag tycker han är helt fantastisk. Fast han är död. Ja, helt fantastisk. Han levde kanske ett ganska, stökigt liv kanske man kan säga. Men en otrolig människa. Ja, musik. De flesta lyssnar på musik och man kan lära sig ett språk genom att lyssna på musik. Ja. Det var om Melodifestivalen. Sen har jag en annan sak som jag brukar göra. Väldigt många människor är stressade. Och man upplever kanske att man inte hinner allt som man har tänkt sig. Och jag jobbar väldigt mycket med mina elever när de är stressade. När de inte hinner med. Och de ser ingen lösning på problemet. Och jag tror att det är därför att man inte tänker i delmål. Så idag, nu, tänkte jag lära er en teknik som ni kan prata med era barn om, era kompisar, era föräldrar, er själva. Någon i närheten som ofta säger att de inte hinner med någonting och är väldigt stressade av det. Okej. Med mina elever så gör jag en sån här. Jag vet inte om det syns. Men det är bara en helt vanlig A4-sida där det står
Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Och vi pratar ofta om att de inte hinner med läxor och prov. Men det här är ju samma sak med vuxna människor. Alltså, vem som helst kan göra det här. Då brukar jag först börja med att säga så här. Okej, på måndag. När slutar du skolan på måndag? Och då säger de så här. Ja, men jag slutar skolan och sen måste jag ta bussen hem. Så jag är hemma 4:45. Okej, då skriver jag 16:45. Och så frågar jag, när äter du? Och då kanske de äter klockan 6, 18:00 till 18:30. Okej, säger jag. Har du någon träning eller någonting annat som du gör varje måndag? Ja, säger de. Jag tränar slalom mellan 19:00 och 20:30. Okej, säger jag. Det innebär att du kommer hem 4:45. Du äter klockan 18:00. Du har 1 timme och en kvart innan du ska äta. Om du är väldigt trött efter skolan, vad gör du direkt du kommer hem från skolan? Nej, då kan jag inte studera, säger de. Jag är alldeles för trött. Och det förstår jag. Om de äter 18:00 till 18:30 och sen ska de åka till träningen och kommer inte hem förrän klockan 8:30. Då brukar jag säga tack Marina. Jag har lite kaffe här idag, men det är kallt som vanligt. Och då brukar jag säga så här till mina elever. Alltså, hur trött är du när du har gått till skolan, när du har tränat? Kan du läsa på någonting överhuvudtaget på måndagar? Du är hemma 8:30. När går du och lägger dig? Ja, då går de och lägger sig kanske 10:30. Då har de alltså 2 timmar att göra någonting överhuvudtaget. Och då brukar jag fråga, vad är rimligt att du gör på de 2 timmarna? Hela dagen har varit väldigt full. Vad är rimligt att du kan fokusera? Och då säger de 30 minuter. Bra, säger jag. Då skriver vi upp 30 minuter på måndagen. Vad hinner du på 30 minuter? Eller vad är viktigt för dig att göra de 30 minuterna? Därför att eleverna, de tar ofta hem allt de ska göra varje dag hem. Och sen så har de det i sin ryggsäck eller på sin dator. Och sen så blir de stressade för att de inte hinner. Men om man gör en sån här planering så inser de att 30 minuter, vad hinner jag på 30 minuter? Och då frågar jag, ska du ha något prov den veckan? Ja, jag ska ha historieprov, kanske de säger. Ja, men då får du bara ta hem historieboken. De 30 minuterna. Och de bara, ja men allt annat då? Ja men du hinner ju inte. Så du måste vara nöjd att du hinner göra 30 minuter på måndagen. Och när man bestämmer en tid, att man bara har 30 minuter på sig och man bara hinner historia på de 30 minuterna, då lugnar faktiskt hjärnan ner sig lite granna. Därför du behöver inte hjärnan se hela det här berget av saker. Alltså, de har inte allt det här de måste göra. Men, säger jag till dem också, att när man är stressad, då utsöndrar kroppen väldigt mycket kortisoler. Och kortisoler är inget bra. Utan det ökar liksom stressnivån och höjer blodtrycket. Men om man bestämmer sig för att 30 minuter är tillräckligt bra, is good enough. Och om man sitter i 30 minuter så ska man
avsluta efter 30 minuter och så ska man säga så här: jag är nöjd med mig själv. Oj, vad bra jag jobbade de här 30 minuterna. Därför att om man ger sig själv beröm, då blir hjärnan så här bara, wow, lite glad. För då får man de här bra hormonerna. Man får serotonin och dopamin och oxytocin. Exakt det som finns i lyckopiller. Så man kan skapa sitt eget lyckopiller genom att vara nöjd med sig själv och sin insats som man har gjort. Det här tar bort lite stress. För då vet den här eleven att ja, måndag kan jag plugga 30 minuter. Och sen ger man sig själv beröm. Okej. Sen kommer vi till tisdagen. Då frågar jag eleven så här: när slutar du på tisdag? Och på gymnasiet så slutar de ofta så de kommer hem 16:45. Och så frågar jag: har du någon träning den här dagen? Nej, säger de då. Jag har ingen träning. Ja, men vad bra! Då har du lite mer tid just på tisdag. Okej, hur mycket vill du studera på tisdagen? Och då brukar de säga att de kan gärna studera 2 gånger 45 minuter. Det blir alltså 90 minuter. Men med en liten rast emellan för att det blir för jobbigt att plugga för länge. Intensivt. Och då bestämmer vi en tid. Därför att då blir det nästan som en lektion. Och då lägger de undan telefonen. Och de får inte bli störda utav någonting. Och då säger jag: men vad hinner du på 90 minuter? Vad ska vi skriva upp den här dagen? Och sen måste du berömma dig själv. Och när du har gjort de här 90 minuterna, då får du göra vad du vill sen. För då är du ledig. Då måste du säga till din hjärna som är så stressad: nej, jag har gjort mitt idag, det jag har bestämt, och jag är nöjd med mig själv. Då får man ner stressnivån. Och sen går vi igenom hela veckan på det här sättet. Veckorna ser ju olika ut så att eleverna måste plugga på olika saker. Alltså varje vecka. Så det är ju inte historia varje vecka på måndagen, utan det beror på vad de ska ha prov på. Eller om de ska sitta och skriva eller göra någonting. Jag hade en elev som var efter i alla ämnen. Hon var helt desperat. Hon hade en stressnivå så hon kunde inte sova på nätterna. Och hon fick sömntabletter och det blev inget bra. Och då satte vi oss och gjorde det här. Och då på 3 månader hade hon fixat allt och var ingen stressad längre. Så, och det här kan man ju göra fast man är vuxen. Jag menar, många vuxna har många aktiviteter och sen blir man stressad för man inte hinner. Men det kanske beror på att man har många aktiviteter och man kanske måste sluta med någon aktivitet. Många av mina elever vill ha högt betyg, men sen så tränar de 5 gånger i veckan så de hinner inte plugga och så blir de stressade. Ingen bra kombination. Nu ska jag läsa lite vad ni har skrivit. Nu har jag missat mycket. Oj, Kristin bor på Rue Jacques Brel. Vilken fin adress. Jag vill också bo på Rue Jacques Brel. Och Kristin säger hej från Lille. I norra Frankrike kanske. Och titta på Allsång på tisdagen, varje tisdag. Och fått en fika ifrån Marina. Det finns jättemycket fin musik. Turissan bor 5 kilometer från Bryssel. Ja, Viktor säger att många tar nog hem allt för att de inte vet exakt vad de har prov i. Ja, men då får de bara ta hem ett ämne i taget. Det de hinner på 30 minuter eller på 2 gånger 45 minuter. Gilbert.
Ja, Viktor, jag tycker att det är så man ska göra för att säga att man är dålig på någonting. Utan, alltså, det är så många elever idag som inte är nöjda med sig själv. Och det skapar en otrolig stress. Och därför så tycker jag att det är viktigt att man fattar som person, som elev, som människa, hur mycket hinner jag på 30 minuter? För jag har faktiskt bara 30 minuter idag. Så det tror jag är väldigt viktigt. Torsian bor i landet Le Plapi que le mien i Flandern. Ja, jag älskar den låten. Nu ska vi se. Ja, ni har flamländskt efternamn. Och ni är så välkomna allihopa. Jag pratar väldigt mycket om stress. Eller rättare sagt hur man ska undvika stress. Därför stress, det är så negativt för hela kroppen. Man kan nästan förgifta sig själv med stress. Så om man gör en bra planering så inser man kanske att jag hinner inte göra det här idag. Och det är okej. För dygnet, man är ju bara vaken ett visst antal timmar per dygn. Min man Thomas har jag varit tillsammans med i 20 år. Jag älskar honom galet mycket. Och innan jag blev tillsammans med Thomas så brukar jag säga till mina vänner att jag drack ett glas vin med mig själv. Och så tänkte jag så här, jag kan inte ändra på honom utan jag kan bara ändra på mitt förhållningssätt till Thomas. Han är mannen som är, alltså he's my man. Jag vaknar varje morgon och är galet kär i min man. Men han har ingen tidsuppfattning. Alltså det går inte. Han är dyskalkylektisk så att det här med tid och siffror är inte hans grej. Och jag är lite av kontrollfreak så här. Jag ska ha kontroll. Och de två sakerna kanske inte passar jättebra ihop. Men då drack jag ett glas vin med mig själv innan vi blev tillsammans. Och så sa jag så här till mig själv. Marie, du kan inte ändra på honom utan du kan bara ändra på ditt förhållningssätt till tid. Och om man förstår att man inte kan ändra på andra människor utan att man ändrar på sitt eget förhållningssätt så blir det mycket bättre. Då blir det inte lika mycket tjat. Jag städar aldrig, brukar jag säga. Aldrig städar jag. Många säger så här, idag ska vi städa. Men vi har aldrig några sådana dagar. Därför att jag väntar alltid på min son och min man när vi ska iväg. Och jag kanske får vänta en kvart. Jag kanske får vänta 20 minuter. Ibland väntar jag bara 5 minuter. Men jag väntar alltid. Och då städar jag när jag väntar. För om jag står still och väntar, då blir jag bara irriterad. Men jag plockar ur diskmaskinen, jag viker ihop en tvätt, jag plockar ur tvättmaskinen, jag kan städa badrummet, jag dammsuger eller jag gör någonting under den tiden jag väntar. Så därför så hinner jag alltid ta en liten bit i taget hemma medan jag väntar. Och därför städar jag aldrig liksom som alla andra. Och det är mitt sätt att förhålla mig till att jag måste vänta. Och vi äter aldrig middag på samma tid för jag vet aldrig när han kommer hem. Och då har vi gjort så här så att han ringer när han är klar och då sätter jag på potatisen eller riset och så är maten alltid klar när han kommer hem. Så att ta bort saker som stressar en och hitta ett annat alternativ, det tror jag är en viktig sak att göra. Okej, nu ska vi se. Ja, Lisa Ekdahl är superbra. Jag tycker om hennes röst. Den låter som en blandning mellan en vuxen kvinna och ett barns röst på något vis. Alain säger att han har missat mycket, men Alain, du kan titta på det här i Allan.
just nu är jag lite fransk så allt uttalas franskt. Så det går att titta i efterhand med undertexter. Ekdal sjunger på engelska också. Ja, ni övar också på att förändra förhållande och inställning till saker och ting. Om man kan ändra på sitt eget förhållningssätt till människor runt omkring en och saker som händer, så blir man inte kanske lika stressad. Latavan ska deklarera. Oj, det måste jag också göra. Emily gör också det med sin stora son. Det går liksom inte att vänta. Och Barbara säger att solen är bra mot stress. Ja, det är jättebra att vara ute mycket och gå. Och meditera och hålla på med yoga. Det finns otroligt många saker man kan göra för att inte vara stressade. Men om man gör en sån här planering, alltså att man skriver upp, man behöver inte följa den. Alltså om man är vuxen vill jag bara att man ska inse att om man är med i bokcirkel och man tränar och yogar och man är med på massa saker, så kanske man blir stressad av att man är med på för mycket saker. Och likadant barn. Så ja, stress. Nu ska vi se. Jo, en annan grej. Det här är det sista jag ska säga. Jag har hållit galet många föreläsningar. Nu ska vi se. När jag håller en föreläsning, då har jag en perm. Ni ser, det står föreläsningar på den här. Och jag har 4 sådana här permar med föreläsningar som jag har hållit. Och när man öppnar då permen så är det en föreläsningsplanering i varje. Så till exempel här så har jag hållit en föreläsning och här är mina nyckelord. Så att oftast så brukade jag har hållit många olika föreläsningar, men det här har hjälpt mig att och sen har jag skrivit till lite extra om jag har pratat om någonting annat. Och jag har föreläst väldigt mycket om ledarskap och stress och lycka, alltså känna sig nöjd och glad. Och hur man ska göra för att få bort negativa tankar och mycket metodik och pedagogik och så. Och jag brukar avsluta ibland föreläsningen med att man kan lura hjärnan. Alltså hjärnan är så lättlurad. Så det var en kvinna som sa så här. Att men när jag har jobbat och går upp för trappen och ska gå in, då har jag ingen energi kvar överhuvudtaget. Oj, sa jag. Men då kommer du ju hem till din familj och dina barn och då har du bestämt dig att du inte har någon energi kvar överhuvudtaget. Men, sa jag, tänk om jag ställer dit ett fat med energi precis innanför dörren. Så att när du kommer hem så stoppar du ner fingrarna i den här skålen och så ser du hur du fylls med energi. Det blir som glödande hela vägen upp genom armen. Du är som ett batteri som laddas. Och om du står i 2 minuter innan du går in genom dörren och stoppar ner fingrarna i det imaginära batterienergihavet eller skålen och sen går du inte in förrän du har fyllt dig själv med energi. Vad händer då? Frågar jag henne. Och hon tittade på mig som jag var helt knäpp. Hon tog min mailadress och så sa jag så här att jag skulle gärna vilja veta hur det går. Så om 2 veckor så kommer jag skriva till dig och fråga hur det har gått med din energi. Och hon gjorde faktiskt precis som jag sa och hon kände nästan hon fick tillbaka energin. Och hon var inte lika trött som när hon hade bestämt sig att hon var trött.
Så är man supertrött, fast jag har inte en skål med energi, utan när jag är jättetrött, ni vet när man har en soda streamer, då har man ju en sån här kolsyrepatron som man skruvar i. Och i min värld, så när jag är jättetrött och känner att nej, jag orkar inte mer, då tänker jag att jag är som en soda streamer. Och sen kan man nästan se att man trycker sig på huvudet. Då sprutar det såna här bubblor ifrån tårna och ända upp genom hela kroppen. Och då blir jag pigg. Det gäller att hitta sin egen metod för att få energi. Om man hela tiden tänker att nu har jag ingen energi kvar, jag är så trött, då blir man ännu tröttare. Ibland kan man bara sträcka på ryggen och göra så här. Så känner kroppen, oj, hon är pigg. Och så får man extra energi. Det är vad jag tänkte prata om idag. Nu har det snart gått en timme och jag ska läsa lite vad ni har skrivit. Ja, Wolfberg tycker att det är roliga tricks för energi. Man kan ta det lugnt och man kan dricka vatten. Det kan man också göra. Så det finns många tips man kan göra för att må lite bättre. Man planerar så man fattar vad har man egentligen för tid över. Man kan göra som jag, städa på onödig tid som jag kallar det. Alltså vänta tid, det är onödig tid. Och då gör jag det mesta hemma. Och sen så kan man visualisera och se att man kan få energi när man mest behöver det. Ja, det var dagens fika. Det är fortfarande kallt, mitt kaffe. Jag vet inte om ni har hunnit fika än. Jag tänkte att någon gång kanske jag ska hålla en föreläsning för er. Alltså, jag plockar en föreläsning här för det är väldigt mycket ledarskap. Här hade jag en Alltså det här är helt galet. Alltså titta hur jag har förberett det här. Det är positiv feedback och kroppsspråk och närvaro och tydlighet och jag skulle nog kunna prata i 3 timmar bara om den här föreläsningen. Prata mycket retorik har jag haft. Så här har jag en föreläsning om, alltså titta vilken tjock. Här har jag lappar till en föreläsning i retorik. Det är ju nästan 45 lappar. Helt galet. Ja, här har jag, alltså jag har gjort så mycket föreläsningar. Här har jag en föreläsning som heter Tydliga planeringar, tydlig feedback, tryggare elever. Så, men jag har fått ganska mycket priser för mina föreläsningar. Och så. Ja, vi får se vad jag tänker prata om nästa gång. Den här gången blev det mycket musik. Om ungefär 1 timme så finns det svenska undertexter. Och ikväll så kommer det finnas undertexter på i alla fall 20-30 vanligaste språken. Och vill ni ha undertexter på, om jag har missat just ert språk, då får ni skriva i kommentarerna till filmen. Tack så hemskt mycket för att ni har varit med mig idag. Jag tycker om er och jag är tacksam över att jag får sån fantastisk feedback ifrån er. Söndagarna är fantastiskt med att få språkfika med er. Och vi säger väl kitos eftersom, eftersom finska Kaj vann Melodifestivalen. Så ska vi se. Ja, Marina, jättegroligt att du har varit med. Vill vara med mer i framtiden, men det går att säga det går att kolla i efterhand också.
Och nu har jag vänt på kameran så jag ser mig själv inte i kameran utan jag måste ha en dator här så jag ser mig och kan läsa alla kommentarer. Men det kanske är bättre än så. Ja, nu vet jag inte hur jag ska avsluta eftersom jag har kameran bak och fram. Men jag ska se om jag kan få loss den här kameran. Oops! Nu ska vi se. Nu blev jag helt felvänd igen. Så vi ses allihopa så kan ni få titta på mina vackra björkar här med snö. Jo, det är världskuppen i 9 kilometer härifrån och det blåser och snöar. Så man kan titta på världskuppen på alpin skidåkning. Då ser ni var jag bor. Hej då allihopa! Ha det en fantastiskt bra söndag.